Hallå, hallå! Likhus här. Och välkomna till ett nytt avsnitt. Men inte vilket avsnitt som helst, utan ett nytt avsnitt av Tävlingstorsdag. Nu jävlar kör vi! All right, så i mina två tidigare tävlingar har det inte varit jättestor uppslutning. Första gången var det ingen som var med och andra gången var det en som var med. Men den här tävlingen tror jag kan ha lite bättre uppslutning, för det är ganska lätt att delta. Jag ska grada era setups. Så datorsetup alltså. Basically, hur ser er dator ut? Man kan ju så här, liksom, ta fram en mobiltelefon, gå hit, ta ett kort på datorsetupen och så när man tycker att den är snygg och fin och prydlig och sådär, så skickar man in det till tävling@lekani.se, så kan jag kolla på den helt enkelt. Och då ska vi väl gå igenom lite mer praktiska grejer, va? Jag tänker mig att tävlingen går till så att jag kommer hela tiden ställa två stycken mot varandra. Och så kommer jag välja vilken jag tycker är snyggast. Och så blir det som en bracket liksom. Beroende på hur många det är som går med, så kanske det är semifinal, final, kvartsfinal, semifinal, final. Right? Jag gjorde detta på stream för ett par veckor sedan. Och då hade jag liksom massa olika grejer att kolla på. Hur clean den var, hur snygg den var. Och såna här saker, va. Men då var det liksom tre pers och nu är det kanske fler och då blir det ganska bökigt om man ska gå igenom massa grejer. Så jag kommer helt enkelt bara kolla på vad jag tycker är snyggast. Och det är ju lite subjektivt om man säger så. Men that's it. Det är så man får göra i en sån här tävling. Så i mejlet så skickar ni en bild på setupen. Det måste vara en bild. Ni kan inte skicka massa olika, va? Utan försök få med hela setupen i en bild. För om jag ska kunna compara två stycken setups, så är det väldigt nice om det är i en bild. Så har ni datorn på golvet till exempel och vill få med den, så kan ni inte liksom ta en bild på skrivbordet och en bild nedanför, utan försök få med bägge då helt enkelt. Sen om ni vill skicka med mer information än så kan ni gott göra det. Men det är bilderna som kommer räknas när jag kollar på dem. Men det stoppar ju inte från att skicka extra information om ni vill det. Ja! Vad fan kan man vinna? För jag har ju lovat att det ska vara ett pris i varje sån här tävling. Och ja, det är det! Ni kommer få en sån jävla fet uppgradering till er setup, alltså. Kolla här. Får ens plats i bild. Det är en 90x36 cm musmatta. Och det blir bättre än så. Boom! Hallå, alla! Ja, så det är en musmatta, stor, med RGB-belysning. Så här va, hade jag vunnit tävlingen, jag ska inte delta, jag lovar, men hade jag vunnit tävlingen så hade min setup gått från det här till det här. Och ja, det är snyggt alltså, det är snyggt. Och ja, den är helt ny förstås, fick hem den på posten häromdagen. Och inte riktigt helt ny, för när jag gjorde de här B-roll-shotsen, när jag visade hur min setup blev, om jag skulle byta ut, då blev jag så jävla sugen för att prova den. Så jag har spelat med den några timmar, men förutom det så är den helt ny och den kommer komma i originalförpackning och allt sånt här, va? Deadline för att skicka in de här bidragen är onsdag nästa vecka. Så det är, jag får kolla vilket datum det är, 15 februari. Så 15 februari klockan 23:59 basically. Så länge det kommer in på onsdag så är det fine. Det är sista dagen, för på torsdag så spelar jag in själva tävlingen, va. Så när jag sitter som jury och gradar era setups och publicerar videon, right?
Så därför måste jag ha in dem tills dess. Värt att nämna, eftersom det är en fysisk vinst så kommer jag behöva din adress för att kunna skicka den här. Jag står förstås för frakten, men jag kommer behöva din adress. Du behöver inte inkludera din adress i bidragsmailet till tävling@lecandy.se, men om du vinner så kommer du behöva uppge din adress till mig, och det kan vi ta privat liksom. Skriv inte i kommentarerna under den här videon eller något sånt där, utan det löser vi bara du och jag. Precis som i de två tidigare tävlingarna så är det inte ett krav att gilla, kommentera, prenumerera eller dela videon för att delta i tävlingen. Det räcker att se den här videon och skicka in ett mail. Däremot, du får gärna gilla videon, kommentera, prenumerera och dela videon. Såklart. Jag tror att det var allt. Så en liten recap. Ta en bild på din datorsetup. Skicka till tavling@lecandy.se. Du kan lägga till text med bara en bild. Deadline onsdag 15 februari klockan 23:59. Be there or be square. Och inga krav mer än att skicka in en bild. Jag säger prenumerera för mera. Så ses vi nästa avsnitt. Ja, men det tänker jag göra. Hej då!